fredag så sänder TV4 årets svenska hjältargala och därför gästas vi denna vecka av årets pristagare, en för varje dag. Och idag så har turen kommit till de som prisas som årets skyddsänglar. Mm, det är fem hjältar som räddade livet på tre unga pojkar från att drunkna i Jämtlands iskalla vatten. Kom igen nu! Vi såg ju kanoten från att vi la ut. Men då visste vi inte att det var mer än en person. Helvete, det är till i vatten! Så fort vi vände honom så såg vi att han inte levde. Ja, kom igen! Han hade vidöppna ögon och öppen mun. Bara upp i båten och så påbörjade hål här. Gabriel hade hjärtstopp i ungefär 4,5 timme. Man gjorde en defilibrering 14 gånger innan hjärtat kom igång igen. Patrik, han var ju jättenära att tuppa av helt enkelt. Han var ju inte långt ifrån. Han var ju bättre form än den första. Men han krampar ju ganska hårt. Och då vet man ju aldrig hur kroppen reagerar. Den tänker sluta andas. Det är ju en jäkla anspänning på kroppen när det var kall. Och vi hade ju ingen utrustning för sånt jobb. Så han fick mitt larmställ där. Jag hade ingen aning om att det fanns en tredje person. Det var ju inte en tendens till livstecken. Han var död. Så jävla död. Första gången som vi ändå kände att men det här kanske kan gå vägen, det var ju när man försökte väcka honom. Då hade han legat i respirator i 12 dygn. Det första han sa var: mamma, mamma, jag vill ha glass. Så från att ha varit död till att, då var han ju där plötsligt. Jag ska börja med att rikta ett tack till tre av pristagarna som är Andreas Henriksson, Mattias Bragmo och Sebastian Landin. Guldvärda, men inte här. Det är däremot Jens Göransson och Marcus Stålhandske. Varmt välkomna båda två. Mm. Verkligen. Om ni skulle återberätta den här händelsen, hur skulle det låta då? Det blir nog svårt. Mm. Vad kände ni? Det är också svårt. Där och då var man inne i det vi höll på med. Det är ju nu i efterhand man tänkt på att det har gått så bra som det har gjort. Då. Men när du sitter och tittar på det igen, så vad känner du då? Ja, man blir ju lite tagen av det. Men det är många, alltså många kort som lades rätt och bitarna föll på plats bra. Och det... Ja, det känns väl bra. Känner du, Marcus? När du ser det? Nej, ju i efterhand känns det ju fantastiskt. Mm. Att den var gjort och att det gjorde skillnad. Mm. Ja, enorm skillnad. Jag reagerar över det du säger. Han borde vara så jävla död. Ja, det var så upplevde man när vi plockade upp honom i vattnet. Mm. Ja. Och då hade han ju haft hjärtstopp väldigt länge. Ja. Och det var ju tack vare era insatser, men också att det var så kallt i vattnet, om jag har förstått rätt, som gjorde att Leo faktiskt överlevde. Ja, det var rätt. Vad säger du? Det är ju... När vi har fått återberättat så här efterhand, det är väl att han mer frös ihjäl än att han drunknade. Han fick väl hjärtstopp på grund av nedkylning. Och när vi hittade han så låg han ju med huvudet helt under ytan. Så vi plockade upp honom och påbörjade hjärt-lungräddning och tömde honom på vatten. Men det var ingen vatten igen då, vad vi fick ur honom i alla fall. Nej. Så det är väl en orsak till, kanske till att han klarade sig så pass bra, eller vad man ska säga, som man gjorde. Känns det att träffa Leo efteråt? Ja, det var ju... Vi träffade dem ju i Åre när de kom på besök. Och besökte Baronsjön och det var ju... Ja, det var härligt. Det var skönt att få träffa alla tre killarna och deras föräldrar framförallt. Det är ju stort. Det var ju... Ja,
det är så en känsla svårt som inte går att beskriva. Ja. Det är ju helt fantastiskt att få träffa dem igen. Mm. Det är ju, se att det gick, gjorde skillnad och gick bra. Det är... Men det hade inte gått om inte ni hade jobbat efter en typ av modell som jag vet att ni tycker är väldigt bra. Vad är det för modell? Är det sambruket eller samverkan mellan alla olika organisationer och enheter som vi tänker på kanske att vi... Mm. Vi var ju både fjällräddare och räddningstjänst och norsk ambulans och svensk ambulans. Och, ja, det var både två länder och flera organisationer som samarbetade och det som klaffade bra och gjorde det bra. Alltså det fanns, när vi kom in med Leo, dels så jag och Marcus plockade upp Leo och började på med hjärt-lungräddning i båten och jobbade på där. Då var vi bara två i båten så vi kunde ju inte ta oss in till land utan vi var liksom tvungna att vara två på en hjärt-lungräddning. Så vi fick i kontakt med en annan båt så Sebastian då från räddningstjänsten kom över till våran båt och vi kunde ta oss in mot land. Mm. Där klaffar det ju jävligt bra då, när norsk ambulans står och väntar. Tar över. Och det var ju skönt att slippa fortsätta jobba på land tycker jag. Man fick lämna över direkt där till ambulanssjukvårdare. Mm. Annars det blev det jobbigt tror jag. Mm. Och efter det var väl då först man började fundera på vad som var... Ja, jag var ganska övertygad om att när helikoptern hade åkt att vi hade skickat iväg två stycken som var avlidna. Mm. Det var väl tämligen överens om allihop. Mm. Men så var det inte fallet. Nej. Och det är fan med otroligt. Mm. Ja, jag får vittna. Ja, det är ju verkligen tack vare era snabba insatser att ni var så tålmodiga och liksom inte gav upp även om situationen såg hopplös ut. Ja. Jag är rädd att få titeln hjälte. Det är väl, vi frontade väl allihop. Alltså vi var, det var inte bara vi som var hjältar den dagen utan Nej. Vi var alla som var ute och alla som gjorde skillnad. Och... Mm. Sen tycker jag grabbarna, de tre grabbarna är väl hjältar också. Ja. Kämpar. Mm. Men ni är sannoliken hjältar och ni har utsätts allihopa till årets skyddsänglar. Och vi är jätteglada att ni... var där på plats och att ni var här idag. Mm. Njut av tillfället på fredag när vi kan titta på er i TV4 igen i samarbete med Aftonbladet. Mm. Fint att ha er här. Snyggt jobbat. Mm, tack. Verkligen. Tack snälla till er båda.